Jaha. Ördags. Electric Nurse. Känner ni igen? Nörsch. Jo, Nurse kan man Nörsch. Säga. Har vi tagit många förut. Den här heter... Det är en Hoppy IPA. 26,90 kostar den. Och den ligger på 6,3%. Tråkig. Guldkapsyl. Vi tar kupa idag. Jag ska läsa på. Och så häller jag väl rätt. Så att vi ska få fram smakerna som någon påpekade. Jag vet att man gör så, men det blir inte alltid optimalt i en sändning. Och det kom lite gröl där. Härligt, härligt. Mm. Vad? Nej. Nej. Ljus, fin, schysst skum, vacker. Doftar. Ja, det såg fin ut. Lätt humledoft. Ja, friskt. Mm, ja, friskt. Inte så mycket, men... Nej, det är friskt. Nej, alltså jag dyker in. Tjena. Jag hoppas att det inte är diesel i den. Tror du att det är diesel i den? Citron. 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 Ja. Och den kunde vara lite kallare. Ja. Men den var god. Det är ingen fel på den. Det var inte diesel i den. Nej, det var inte diesel i den. Ska vi se vad vi ska hitta den. Humlaromatisk smak med påtaglig beska. Ja, inte så humlar automatiskt, men påtaglig beska tyckte jag nog. Tyckte inte att den var så jättebäsk, för jag jämförde den lite grann med vad vi hade druckit förut idag. Då tycker jag att det har varit mer bäskt faktiskt. Mm. Så den här var ganska så angenäm, enligt mig, eftersom jag inte gillar bäskan så jättemycket. Så jag tycker att den är ganska bra. Mm. Inslag av grapefruktskal. Jag sa citron, men det kanske är det då. Fast grapefrukt är ju bitterare i smaken än vad citron är. Det kanske stämmer. Så, därför är det ganska stor skillnad. Bara för att en citrus är ju inte en citrus. Citrussmaken kan ju variera ganska så mycket. Den kommer i mitten i alla fall. Den är inte så mycket, sen kommer den och sen försvinner den. Så den kommer i en liten dust. Ja, är det grape eller citron då? Nej, det är mera grape i sådana eller? Fall. Mm, ja, okej, okay, då säger vi grape. Grapefruktskal till och med står det där då. Talbar, inte så mycket. Den är inte så ipig som den blir talbarks karaktären. Så att när... Men visst, det finns. Ja. Det finns ju där. Det är ju inte så att det... Nej, men alltså tonen finns, inte. Absolut. Men det är inte det som är det påtagliga. Honung, nej. Nej, tycker inte jag heller. Ljust bröd, ja, det kan jag köpa lite, men nej. Men och örter. Smakar ljust bröd? Ja, nej, men alltså det... vilken dålig... Ja, men de kör det. Ja. Och så i knäckebröd. Däremot siratlimpa kan det stå ibland. Och det kan jag köpa. Ja, det är lite, kanske, alltså, alla de här som är malt, som har maltbas i brödet, eller vad man säger, de är klart att de kanske... Men ett ljust bröd smakar ju ingenting. Det är bara vetedeg liksom. Ja, så är det. Så är det. Det kan jag inte tycka att det är ingen bra referenspunkt, nej, tycker inte jag. Nej, så faktiskt. Är det. Så är det. Jag vill läsa det här som står. Det här vet ni vid det här laget. En... En elkonstruktör och en sjuksköterska. Vi blev kära och började brygga öl helt enkelt. Hoppy IPA är en ljus el med humlen i fokus. Pilsnermalt som bas samt en gnutta vetemalt. Amerikansk humle i kok och torrhumling. Ofiltrerad för att bibehålla så mycket smak som möjligt. Förvaras mörkt och svalt fram till servering. Ida och Peter. Tack Ida och Peter. Den här det är någon jag fått härifrån. Nu minns jag inte jag vilken som var lite tråkig. Men överlag så gör de väldigt bra öl. Jag vet att jag har smakat på dem för att jag kan inte riktigt sätta fingret på. Alltså just ja, den var det. Det kan inte jag säga. Så då kan de inte sticka ut så himla mycket. Ja, men det kan de. De har ju den som heter Dark Skull som är trevlig. De har den vanliga gröna apan som är den inkörsporten nästan. Jättebra, originalet kan man väl säga. Så när, ja, de har många flera trevliga. De är ju, har ju inte ett eget utan brukar ju brygga lite överallt. Så, vad heter det i Landvetter där brukar de brygga? På Dugge så har de bryggt många. Den här är dock bryggd av West Coast Bryggeri i Göteborg. Så de åker liksom runt och fiffar.
Så är det. Nej, men den här är trevlig. Snittet på Untappd ligger på 3,45. Ratebet 3,19. 47 samlad och 27 i stil. Det var lite snålt. 27 i stil kan jag tycka här. Men det är heller ingen fantastisk sensation. Nej, men det var ju trevligt. Ja. Alltså, men det är ju ingen som liksom, man blir inte blown away. Så att jag kommer köra 3,5 räcker för mig. Jag tror jag sätter det också, för att det är väl ungefär liksom en average. Ja. Jag tycker det också, frisk och fräsch. Men alltså, vad, hur är det prisvärd? 26,90. Ja, jo men det är väl överkomligt, det är väl rätt så bra. Ja. Ja. För en god. Absolut. Men då kan vi ju vara taskiga, då kan vi jämföra med måsen. Den kostar 32 kronor, 6,5%. Ja, fast nu fem kan vi inte jämföra måsen. 5 kronor till för en mås eller den här. Mås. Ja, 3,5 på den här. Ja, 3,5. Ser man lugnt, skål. Tack för idag. Hejdå.